god morgon. Det sista jag tänkte på innan jag kramade igår, det var gud vad gott det ska bli med en kopp kaffe imorgon när jag vaknar. Det är dags att sätta på kaffet. God morgon, god morgon. Det första jag gör när jag vaknar är att bädda sängen. Sen öppnar jag upp för frisk luft. Tar ett steg ut. Och känna den nya dagen. Sen börjar jag alltid med att dricka ett helt glas vatten innan jag sätter på kaffet en gång. På. Och det här tycker jag är en sjukt bra maskin. Den maler. Så håll för öronen. Börjar jag sen? Jo, jag tar med min dusch. Sen när jag kliver ur duschen så sprayar jag alltid ansiktet med våran piercing spray. Samt min piercing. Och så ser jag bara ut som jag gör. Ung och fräsch. And later. Så äntligen. Okej, jag dricker kaffe med... Eller nej, jag dricker mjölk med kaffe. Och så undrar vi varför den här på mig. Håll antennerna inne. Då har det blivit dags för sminket. Voilà! Kolla antennerna. Inget som står. Alltså... Idag ska jag jobba med min Fabian och det känns helt fantastiskt. Jag gillar att gå ut här till ljuset och kan jag säga om det är något jag missat i sminket. För det värsta jag vet är när man har massa ränder. Men okej, lite för mycket rosta, lite där. Fixa sen när kaffet är uppdruckat. Det regnar då. Då är vi här på Emporia. Så, för er som inte vet så har vi hästens Big Book. Och efter Big Book kommer världens bästa butik som heter Ja Piercing. California Dreamin. Kolla i min dröm. Alltså, hallå! And yes, you are art. Och vi har vår bin. Idag ska jag faktiskt börja med lite shopping. Andra våningen. Idag är jag fullbokad i studion så att jag passar på att kissa nu. Sen har jag inte en enda paus från klockan 2 då jag slutar. Alltid när jag kommer in på toa så börjar jag tvätta händerna. Sen tvättar jag ringen. Sen kan jag sitta på papper. Sen givetvis tvättar jag händerna efteråt också. Ja, då så det. Jag och Fabian på jobb idag. Ska du pjäsa dig? Nej. Jo, kanske. Kanske? Spännande. Är ni söta? Ja, jo. Då lämnar jag mitt fantastiskt jobb. Full fart medelslös. Det kan inte bli bättre. Jag har en business som går runt. Oh my god, jag har hoppat. Hej. Som är kvar här och vill börja mingla lite och dricka. Yummy, yummy! Är det mys? Nej, men min fråga är så här. Ha,
har vi sovit en stund på soffan, båda två. Nu har det blivit dags att besöka toa, borsta tänderna, gå och lägga oss. God natt.